Bo V körs av Kim Eriksson. Vi har 8 stycken 4-åringar bakom bilen. De har 100 meter kvar till start. Där bilen släppt fältet till V75s andra avdelning. Snabb ut nummer 4, Rosebud, längre utifrån 6, Bo V. Sedan följer 1, Rhythm Kronos, 3, Reckless Galopp, 7, Cairo Galopp, 2, Sharif America. Nummer 4, Rosebud, leder när var de mitt i den första kurvan. 6, Bo V har gått ner i rygg på ledaren framåt. Först i andra spår, favoriten 3, Reckless. Just nu i tredje invändigt nummer 1, Rhythm Kronos, har bakom sig nummer 9, Tabasco Cesar. Sist i fältet nummer 8, Tea Time. Ledarskifte upp mot halvvarvet som gick på 14,6. Nu har 3, Reckless, tagit över för Björn Goop. Följd av 4, Rosebud. Sedan följer 6, Bo V på innerspår. Sedan som fjärde 1, Rhythm Kronos. Femte invändigt 9, Tabasco Cesar. Näst sist på innerspår nummer 8, Tea Time. Och avslutar fältet och gör 7, Cairo. Samtliga kvarvarande 4-åringar uppradade på ett led och går Thomas Urberg ut först i andra spår djupt ner i kön med nummer 8, Tea Time. Samtidigt som ledande 3, Reckless, är på väg upp för att passera 1000 meter följd rygg av 4, Rosebud, varvet på kilometertiden 17,7. Framåt först i andra spår. Nu nummer 1, Rhythm Kronos, har med sig 8, Tea Time i andra utvändigt. Tredje utvändigt blir det för nummer 7, Cairo. Tredje invändigt 6, Bo V. I kön går också nummer 9, Tabasco Cesar, ut som 3 i andra spår. Allra sist på innerspår nu 7, Cairo. Strax ut på den sista, bort mindre än 800 meter kvar av V75s andra avdelning med 3, Reckless i ledningen, 1, Rhythm Kronos på utsidan, ryggledaren 4, Rosebud, andra utvändigt 8, Tea Time, tredje invändigt 6, Bo V, tredje utvändigt 9, Tabasco Cesar, 1500 meter gick på 17,8. Inget tempo att tala om när vi strax går in i slutsvängen. Nu är det 500 meter kvar med nummer 3, Reckless i ledningen. 1, Rhythm Kronos på utsidan. Där bakom 4, Rosebud. 8, Tea Time. Det är 3, Reckless som provar att rycka när vi har drygt 300 meter kvar. Björn Gopan jagar andra raka V75-segern. Han kommer in på upploppet i en klar ledning. Galopp i kön, 8, Tea Time. Klar ledning för 3, Reckless, som har mindre än 200 meter till linjen och bara forsar ifrån konkurrenterna. Strid om platserna bakom. Men vi kommer att få en överlägsen segrare här i V75s andra avdelning. Björn Goop bakom 3, Reckless. Diskvalificerad nummer 8, Tea Time. Resultat lopp 6, V75-2, 4-åringslopp. Här segrade nummer 3, Reckless, och Björn Goop. Före 6, Bo V, Kim Eriksson. Och 3 blev 4, Rosebud, Magnus Jakobsson. Ordningsföljd 3, 6, 4. Segrande Reckless är uppfödd av Annika Goop i Kil. Ägd av Byggnads AB Husaren och Stall Goop AB. Tränad och körd av Björn Goop, som vi gratulerar till andra raka V75-segern. Och hälsar också hela kretsen kring Reckless välkomna fram till vinnarcirkeln för prisutdelning.
Och prisutdelare är Roland Johansson från Åby Travsällskap. Varsågoda. Björn Goop tar sin andra raka V75-seger på sin gamla hemmabana. Det är Benny Rosén, byggnadshusaren AB, som äger hästen ihop med Stall Goop. Och den här segern värmde nog gott. Gratulerar. Tackar. Toppform. Ja, riktigt toppform. Många var oroliga över starten. Kan du beskriva den? Jag kändes lugn ändå. Han var mer slavslappnad idag och mer i harmoni och kändes fin liksom. Det har ju varit lite otur liksom. Han blev påkörd här för tre starter sedan och efter det så han varit lite skärrad, men nu var han lugn idag. Hur bra är han? Har man förstått hur bra han är? Nej, jag tycker om att ligga lågt, men det är en fin häst. Det är en fin häst. Han har jätteteknik, han är väldigt snabb och jag tycker om honom. Han är trevlig att ha att göra med på alla sätt och vis och han utvecklar sig fantastiskt bra. Så att, jag hoppas att det blir långt. Framtiden nu? Ja, nu, vi får se. Vi tar en start i sänder. Jag har varit lite orolig. Han fick två tuffa lopp efter galopp här nu, de här två sista lopperna. Liksom, så att jag har varit lite orolig för honom. Jag ville vara lite snäll med honom. Vi hoppas att han ska ha honom länge. Så att vi får se. Han får pusta lite grann några veckor och så får kanske starta igen. Bägge vinnarna har ju ditt namn eller familjens namn stått med under ägare, Goop. Ska man alltid tänka när ni är med äger hästarna själva som extra bra? Nej, vi har haft flera andra hästar som har sålt också. Vi köper in hästar och försöker hitta nya kunder och sälja till. Global Investment var en sån häst som vi ägde och sålde till våra kunder. Många olika hästar så sätt. Så att vi försöker hela tiden jobba på det sättet att få in nya kunder i stallet. Stort grattis. Tack. Gratulera Benny. Tack så mycket. Var du nervöst idag? Ja, det är jag alltid. Men han är bra hästen. Björn. Jag väntar mycket utav. Och det gör nog Björn också, fast han säger ju inte så rakt ut. Han ligger ju gärna lågt. Jag ligger också lågt. Stort grattis säger vi. Tack så. Benny Rosén äger hästen ihop med Stall Goop. Och Stall Goop tog sin andra raka seger inom V75 när Reckless vinner V75-2. Segerflering lopp 6, V75-2, fyraåringslopp, och här kommer nummer 3, Reckless, tränad och körd av Björn Goop.